I TV1 så har just Aktuellt börjat. Och här ska Nils Petter Sundgren presentera svenska filmer för oss i Filmkrönikan. Och Filmkrönikan ni också se imorgon klockan 13:10. Henrik, vad säger du om den svenska filmskörden? Har det varit ett fint år? Ja, det är väl inte en stor årgång direkt. Den är lite flack i smaken och med en syrasvag karaktär. Undantaget är naturligtvis det gamla märket Bergman, som har en stor och fyllig kropp. Fanny och Alexander smakar verkligen fint. Vilket underbart poetiskt namn egentligen, Fanny och Alexander. Ja, det var alltså Tom Odén som nös så här i Pensionatparadiset. Den mest berömda, bra, dåliga svenska filmen i hela historien. Under de sista åren så har den samtida svenska filmen sökt sig tillbaka just till 30-talet i svensk film. Och det här, det var ju en guldkantad epok, åtminstone ekonomiskt och publikt. Även om alla kritiker gärna skällde på de här filmerna. Men idag så är det svårt att återuppliva det gamla gemytet och den troskyldiga naiviteten från de här 30-talsfilmerna. Även om man försöker väldigt ambitiöst.